Hej! Jag heter Robert Björkenfors. Jag jobbar som projektledare på IT-avdelningen i Mölndals stad. Mitt största ansvarsområde är e-tjänster för närvarande. Man jobbar även en hel del med skolfederation och IT-infrastruktur. Och för övrigt så tycker jag att Five Fingers är världens bästa skor. Men jag fick inte ha på mig dem idag för min sambo. Sånt är livet ibland. Jag tänkte berätta lite om Mölndals resa med skolfederation. Visa lite statistik på användningen hos oss. Samt visa vår portal lite lätt. Och lite om våra utmaningar längs vägen. Lite kort fakta om Mölndal först. Vi har 25 stycken grundskolor, 45 förskolor och ett gymnasium. Hörs jag? Det känns som den här glappar hela tiden. Ja, bra. På alla dessa enheter så har vi cirka 2000 lärare och 9000 elever som alla har ett konto i vår IT-miljö. Vi har också två förvaltningar som handlar om utbildning. Det ena är skolförvaltningen som då alla för grundskolor och det andra är utbildningsförvaltningen som har gymnasiet och vuxenutbildningen. Vår historia med skolfederation börjar under våren 2013. Vi anslöt oss i början där och fick upp vår skolfederationsserver som bygger på Portwise. Och strax därefter fick vi upp våra två första federationer mot både Fronter och Unicum. Båda för grundskolan. Efter det så blev det lite stiltje på nya federationer. Det var inte förrän sent 2014 som gymnasiet kontaktade oss. De körde då en annan variant av federation mot Edwise som de var väldigt missnöjda med. Den strulade en hel del. Men tänkte att vi kan ju prova på skolfederation istället. Det visade sig fungera betydligt bättre så de blev väldigt nöjda. Sen på våren 2015 så kontaktade vuxenutbildningen oss också. De har fått talas om att skolförvaltningen körde något som heter skolfederation för Fronter. Och det fungerade ju väldigt smidigt för dem. Och de hade väldigt mycket problem med sina elever då på vuxenutbildningen. Hålla koll på alla lösenord och så vidare. Så de ville gärna prova detta. Och det löste vi för dem då. Sen nu senast i somras så tog skolförvaltningen hos oss ett krafttag. Och vi körde in fyra nya federationer. Bland annat mot SLI, Svenska läromedel mot internet, Nationalencyklopedin, Skola 24 och betygsdelen av vår Pro Capita webb. Utöver dessa federationer körde vi även in två delar till som inte tillhör skolfederation. Det ena var vår webbmail och det andra var vår självservice från vårt personalsystem. Båda två var väldigt efterfrågade av våra lärare. Och det gick att lösa, gjorde vi det. Så här ser vår portal ut idag. I det här fallet så är det en vanlig grundskollärare som är inloggad. Får en överblick över sina tjänster. Vi har faktiskt en ny design på gång. Som förhoppningsvis ska vara lite mer tilltalande både för elever och lärare. Som vi har tänkt lansera lite senare i höst. För den här är inte heller något grafiskt underverk. Inte än så länge i alla fall. Men den funkar. Så hur ser användningen ut hos oss då? Jag har lite statistik. När en användare för första gången loggar in i vår skolfederationsportal, då Portwise, så blir de automatiskt registrerade. Och de här registreringarna har vi fört statistik då sedan i mars i år. Tyvärr inte sedan tidigare. Och vi kan ju se då att det ökar sakta men säkert. Och så nu då i somras när vi införde nya federationer så kan man se att ökandet har faktiskt ökat en del nu. Här nu i höstas, vilket är väldigt roligt. Om vi istället kollar på vad som används så kollar vi på lärarinloggningar. Detta är enbart statistik från förra veckan. Så ser vi att Unicum är det som är mest populärast bland lärarna. Det är nästan 900 unika inloggningar förra veckan. Följt av webbmailen då. Och Skola 24. Edwise och Fronter. Som inte har så höga staplar.
används enbart av lärare på gymnasiet och vuxenutbildningen. De är bara runt 150 stycken, därav väldigt få inloggningar. Lite om elevernas aktivitet. Även där är det Unicum som är i toppen. Nästan 1300 inloggningar sedan förra veckan. Övriga federationer används inte så mycket än. Vi hoppas att det ökar framöver. Slutligen då, lite om utmaningen vi haft längs vägen. En väl fungerande identitetslösning. Alltså ett system som har hand om användarkonton, skapar konton automatiskt sett och så vidare, skickar ut dem i er katalogtjänst. Kan vi kalla för metakatalog och så vidare. Kärt barn har många namn. Väldigt rekommenderat om man ska köra igång med skolfederation. Det underlättar ganska mycket. Speciellt om det här systemet då är redan kopplat till de lärar- och elevadministrativa systemen. Så man kan få in mer information som personnummer, skola, klass, mentorer, skolenhetskod och så vidare. När vi körde igång med skolfederation, det var 2013, så hade vi redan personnummer satta på alla våra konton. Och när vi då började med Fronter och Unicum så var det inga som helst problem för oss att köra igång på en gång, för det var det enda de krävde just då. Vid senare federationer, som till exempel mot svenska läromedel på internet, så krävde de lite mer. Bland annat, de vill ju veta, är det en lärare som just loggar in eller en elev som loggar in? Och där personnummer vill de inte ha, de vill ha födelsedatum istället. Så vi hade informationen de ville ha i vårt AD redan, men fast i andra format. Men tack vare då att vi har jobbat med vår metakatalog i flera års tid, så vi byggt upp en del kunskap internt och en del verktyg. Så vi lyckades faktiskt lösa detta själva internt på cirka 2 timmar, utan att behöva ta hjälp av en konsultfirma som man vanligtvis behöver få göra då. Så det blir bra. Gratis är gott. Den största utmaningen dock, det har nog varit att få användaren verkligen att använda skolfederation och upptäcka det. Från början så var det inte så särskilt stor användning hos oss, men den har ökat nu på sistone. Från början när vi körde igång, då var det ett helt nytt system för användarna. Och jag tror det finns en viss tröskel när man inför ett nytt system, att få folk att verkligen använda det. Samt att vi bara hade 2 federationer där inne. Det var bara Fronter och Unicum. Ökningen tror jag då beror på då att vi har fått in fler federationer nu, samt att lärarna då själva bara upptäcka att det finns en hel del tidsvinster att hämta hem där och sprida ordet själva på sina skolor. Och meddelade kollegor och tipsar om det då, och på den vägen upptäcka att det blir mycket enklare att använda det här. Man slipper komma ihåg massa webbadresser, lösenord, användarnamn och så vidare. Det blir mycket smidigare för alla inblandade helt enkelt. Ja, det var det jag hade att säga. Tusen tack!